många som köpt in i ett paketutlämningsskåp. I Velanda räddningstjänst labbades till platsen. Ungen kom ut på en oska, men hon var lite skamsen, hon var lite skamsen, men klarade sig fint. Ungen kom ut på en oska och skamsen. Det ska röra sig om en 11-åring som lyckats krypa in i ett paketskåp. Och sedan råkade dörren till skåpet gå igen. Räddningstjänsten fick komma till platsen och bryta upp skåpet. Ungen kom ut och är oskad, men hon var lite skamsen, hon var lite skamsen, men klarade sig fint. Ungen kom ut och är oskad och skamsen. Skåp. Och sedan råkade dörren till skåpet gå igen. Räddningstjänsten fick komma till platsen och bryta upp skåpet. Ungen kom ut och är oskad, men hon var lite skamsen, hon var lite skamsen, men klarade sig fint. Ungen kom ut och är oskad och skamsen. Och skamsen. Och skamsen.